Välkomna tillbaka! I det här avsnittet där ska vi ställa giganterna mot varandra. investmentbolag mot aktiefonder. Vilka är bäst? Vart, vad ska man äga? Hur har det sett ut historiskt? Så Det här blir lite av ett extra roligt avsnitt. Jag själv är ju lite av en investmentbolagsfrälst. Men är de alltid bättre? Och Svaret faktiskt förvånar lite. Men Vi ska ta och djupdyka i det, så kommer du se varför. Så Häng med! mina vänner. Jag har ställt båda grupperna mot varandra och jag har gjort det här med hjälp av dels finns det ett index som mäter alla investmentbolagen. Och vad indexet heter, det hittar du i blogginlägget som tillhör. Och sen så har jag kollat alla aktiefonder hos Morningstar. De redogör den liksom gemen, eller genomsnittliga utvecklingen för alla aktiefonder i Sverige. Märk väl då, det är inte bara svenska aktiefonder, utan det är alltså aktiefonder registrerade i Sverige. Sen har de ju exponering mot Sverige, men också utländska, alltså alla aktiefonder. Och sen då den mörka linjen är börsen under den här tiden. Så jag undersökt de båda grupperna mot varandra start 2011 och det är för att investmentbolagsindexet den har bara data från mitten 2010 så därför har jag tagit 2011 helår och framåt. Och eh, när man smetar ut det sen då start 2011 investmentbolag som helhet har gett ungefär då 155 i avkastning börsen ungefär 85 och aktiefonder som helhet bara eller bara, då. det är en positiv avkastning med Så att Vid första anblick så tycks det då vara okay, investmentbolag. Bättre avkastning än aktiefonder. Men är det alltid så? Vi tar och djupdyker lite. Här har jag ställt upp varje då årsavkastning för varje helår. 2011 var ju ett negativt börsår. Där föll faktiskt investmentbolagen med 17%. Börsen föll med 15. Aktiefonder föll bara då med 13%. Så att det enskilda året var ju faktiskt aktiefonder bättre. Efterföljande. Ja då ser vi att investmentbolag är bättre. 2013 lika så. 2014. Där vinner faktiskt aktiefonderna året, 19% Investmentbolag 17. 2015 då är investmentbolag stapen högre. 2016 vinner aktiefonder. 17 vinner aktiefonder. 2018. Negativ börsår vet vi ju nu, men investmentbolagen föll lite mindre än aktiefonder. Så där drog investmentbolagen hem vinsten. Alltså, av de här senaste åtta åren. Fyra har investmentbolagen varit bäst. Fyra har aktiefonder. Så att det är inte alla år som investmentbolagen alltid överpresterar. Men när de gör det så har det varit ibland en ganska märkbar avkastning, vilket gjorde ju att i slutändan blev resultatet en bit högre. Men om vi tar och kikar. De fem bästa senaste fem åren nu bara. Jag har inte tagit till 2011 utan fem års utveckling. De fem bästa investmentbolagen i topp hittar vi Bure som inklusive utdelning senaste fem åren haft nästan 400% avkastning. Medan de fem bästa i topp Fonder kommer Swedbank, och Uber. ny teknik ungefär 250%. Och kollar vi sedan alla de här fem fonderna så ser vi att alla är teknologifonder. Och alla har ju gått lika bra eller bättre än de två bästa. Alltså Latour hade ju 200%. Ingen är så bra som Bure men är ju i linje med Latour eller till och med bättre. Min poäng här, eller när man djupdyker lite. Så Investmentbolag i slutändan det finns bara omkring 15-20 stycken på svenska börsen. Och De här har ju verksamhet i, liksom, i Sverige, men försäljer ju på global basis. Aktiefonder registrerade i Sverige finns omkring 2 500. Så det finns jättemånga. Och när man kollar då de absolut bästa av de här 2 500 Alltså är ingen så bra som det bästa investmentbolaget. Men de är ändå ganska bra. Det som drar ner snittet. Det är ju de här 2400 andra fonder som finns där som faktiskt gör att slutresultatet, genomsnittet av alla fonder inte blir lika bra som investmentbolagen. Så om man ska vara helt ärlig. Investmentbolag ja men de har en god potential att överavkasta. Men det finns ju en del aktiefonder som också är väldigt duktiga. Det svåra för dig som sparare det blir ju att försöka såla fram de här absolut bästa aktiefonderna och de byts ju ut från år till annat. Så det är inte alltid det är samma fonder som fortsätter att prestera Medan investmentbolagen i och med att de är så få. Det finns inte så där jättemånga och de har funnits under en väldigt, väldigt lång tid och har lyckats leverera över en väldigt lång tid. Men jag tycker att det här är ganska bra att ha med sig för att få en ganska nyanserad bild av det. Att investmentbolag god förmåga att skapa avkastning. Det finns en del aktiefonder där som är riktigt, riktigt vassa och också har en möjlighet att skapa aktie, eller avkastning till sina andelsägare. Men gruppen som helhet. Det finns väldigt många mediokra och väldigt många dåliga fonder som gör att gruppens helhet dras ner lite Avslutningsvis, kul att skicka med. Största investmentbolagen. De här också förändras lite beroende på hur börsen utvecklas. Men ganska oslagbart störst är Investor. Med ett börsvärde omkring 300 miljarder. Näst störst just nu är Latour. Omkring 40 miljarder. Sen har vi Kinnevik, Industrivärden och Lundbergsföretagen. Men det är en viss skillnad i jämförelse med Investor. De är väldigt, väldigt stora. Men det här var en liten genomgång eller en ganska god genomgång av investmentbolag mot aktiefonder. Jag har skickat med en hel del mer findings i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så se till att kika in där. Där hittar du även siffrorna för dig som vill gotta ner sig i det här ännu mer. Jag tror att jag säger tack för mig. Lycka till med dina investeringar och se till att jämföra och försöka plocka fram de här bästa eh, så får du en god avkastning på lång sikt. Tack för mig. Lycka till! Vi ses framöver.